grizzlybjörnar, jag vet att det är lite stormigt idag, men plocka så många blad ni kan. Och tillbaks på kollot ska vi göra bladetsningar. Och hur vet du vilka som är giftiga då? Okej, bladetsningen är inställd. Låt oss bara njuta av en skogspromenad istället. Hörrni, kolla! Vad är det? Ja, din gissning är lika god som min, men min gissning är det är en timrad bastustuga av granvirke från det svenska länet Västerbotten. Alltså, mannen, hur kan du veta det? Ja, för att jag råkar vara den smartaste ledaren på kollot. Plus att det finns en skylt. Plus att det finns en skylt! Åh, store tid. Ravi, inte det där din pappa? Bara plattare. Jo, det verkar som vi snubblat över Gladys privata bastu. Och hon har gjort herr pappa till sin ångande pojkvän. Åh, vad mycket han måste ha sett. Cool. Jag har aldrig varit i en bastu förut. Om man inte räknar då ångröret sprack när jag var i hålet. Har de isoleringsceller på ungdomsvårdsskolan? Nej, hålet är ett donutställe där jag brukade snatta. Hörrni, vi går ut härifrån. Jag avskyr instängda miljöer. Förmodligen för att jag en gång tillbringa en hel natt i en kista. Jag vill inte veta varför du låg i en kista. Det var en kurragömmalek som gick lite fel under en begravning. Går kurragömmalekar någonsin väl på begravningar? Så, ska vi sätta på bastun? Ja. Okej, värme är utmärkt för porerna. Som man säger, ta för dig. Välkomna till Laggon, mitt favoritställe på kollot. Ibland när jag får hemlängtan sover jag här hos hästarna. Det förklarar varför du kommer hem med hö i håret. Åh nej, det är modemedvetet. Är det inte fint? Pinsam. Åh, hörni, kolla, det är ett får. Hon är underbar. Ja, det är Sheila. Åh, vad hon gillar dig. Men bli inte upptagen av den där lilla bomullsbollen. Vi har en lång lista med saker att göra. Åh nej, jag kom just på att jag glömde spisen på. I vår stuga. Pajen bränns vid. Lägg av, du har aldrig ens ätit paj. Ännu mindre gräddat någon. Du skulle kört med diarré. Ingen ställer någonsin några följdfrågor. Medan jag slutar listan bygger jag en ny grisho. Om ni hör mig skrika är det lugnt. Det är bara så jag jobbar. Suri, jag beordrar dig att göra det här. Varför skulle jag lyssna på dig? För att jag är en LUT, ledare under träning. Men det kommer inte ske. För jag är en OKB, olydigt kolloban. Jag har läst kolloreglementet, men jag tror inte att det finns någon sån befattning. Jag har ingen tid med något arbete. Jag är två att gulla med. Men jag tycker inte städa, det är som en svinstig här inne. Åh, nu fattar jag. Vänta, vet du vad? Jag tror jag har en idé om hur vi slipper lagga åt jobbet. Jag älskar den där hammaren! Kan hon inte bara vissla när hon jobbar som alla andra? Jag älskar en varm avrivning. Gör inte det här. Gå ut i skogen. Mitt hår börjar krulla sig. Jag antar att du borde vända om innan vinden tilltar. Förresten letar folk säkert efter mig eftersom jag är den coolaste ledaren. Polan, jag är ny på kollot. Men jag är inte dum. Vad var det? Ett träd föll. Och det blockerar dörren. Så vi är fast här inne. Mitt hår! Får jag gissa, dina händer har fastnat i håret igen? Mina händer! Se Bart på Disney Channel.